Hej på er, Hampus Hedström heter jag. Och idag så ska vi snacka om Nej, jag tar inte knark och jag har inte svalt en hamster. Jag är helt enkelt bara sjuk. Men kan verkligen Hampus Hedström bli sjuk? Han som alltid är så glad och studsig. Jag är glad och studsig. Bara väldigt djupt, djupt, djupt inombords. Väldigt djupt. Grejen är den att jag har lite feber, jag har lite ont i halsen. Men felet är den att när jag blir sjuk så kan jag inte göra ett piss. Alltså om det är någon annan människa som blir precis lika sjuk som mig, så kan den människan springa ett maraton medan jag inte kan ta mig från sängen till köket. Så när jag blir förkyld så är jag nästan till döende. Men att vara sjuk är inte så hemskt, man liksom får vara hemma, man får chilla, se på film, serier, Netflix och äta soppa. Men när man inte är sjuk, då är liksom vardagen tråkig, man har samma tråkiga jobb eller skola, och man vill bara vara hemma och chilla, så då vill man ju bli sjuk. Men när man väl är sjuk, ja men då bestämmer sig världen för att få fnatt och göra allt roligt på en och samma gång. När du blir sjuk så blir hela skolan ledig en dag, och när du blir sjuk så blir det pizza, taco, glass till lunch, och när du blir sjuk så blir den där festen som du inte kan gå på. Det är då världen säger, fuck you Hampus, du är sjuk, nu festar vi. Och inte nog med att allt händer när man är sjuk, det enda man kan göra när man är sjuk, det är att ligga och kolla Instagram-flöden eller se på TV. Och allt man ser då är glada, friska människor som lever life. Medan du ligger hemma i blek och ser ut som att du blev överkörd av en lastbil. Men en annan fördel är ju när folk bryr sig. Man får liksom söta sms och säger, åh hur mår du? Men jag har lärt mig nu att sms är inte grejen tydligen nu för tiden. Nu så snapchattar man. Och vem blir snapchatta när man är sjuk? Så när jag får en bild på dig och du lever life, vad ska jag skicka bild på? Mig själv är ju inga alternativ. Vad vill du se? Mina brungula näsdukar eller 30 urdruckna koppar med te? Jag tycker vi har sjuk snapchat istället. Att bara sjuka människor får snappa med andra sjuka människor. Så kan, man kan liksom säga, åh så här ful jag idag. Åh fy fan vad ful det var. Ja här får du en bild på mina brungula näsdukar. Åh jävla verkligt, synd om dig. Men trots det så har folk hundratals olika knep för att bli frisk. Men det är två saker gemensamt. Ett, de fungerar inte. Och två, de gör antingen ont eller pissäckliga. Ja, nu när du är sjuk så finns det några saker du måste ha. Först och främst C-vitamin. Ja, okej då. Och nässpray. Ja visst, det kan väl vara bra. Och såklart för att mjuka upp alla dina spända muskler så ska de spikmatta. Aj, varför då? Akupunktur. Aj, varför skulle det vara bra? Och såklart en nässkölj. Vad tusan ska jag den här till? Jo, du häller vatten in i ena näsborren så åker det runt i huvudet ett par varv och tar med sig förkylningen och så åker det ut i den andra. Det är nog inte det enda som följer med ut i skallen. Och så tar du den här handduken över huvudet och så andas du in kokande vatten. Okej, okay, så det kommer bota min förkylning alltså. Haha, nej, troligtvis inte, men jag läste det på Flashback så vafan. Tack så mycket för att du kollade, och är du ny här så prenumerera där nere så blir du en del av vår familj. Kommentera där nere, hur blir du sjuk, hur botar du din sjukdom, eller bara vad tyckte du om den här videon, så kommentera där nere. Jag finns på alla sociala medier, länk till kanal 2 i beskrivningen. Allt annat i beskrivningen, finns väldigt mycket i beskrivningen. Ha det bra, hej då!